En gång för länge sedan så fanns en massa pappas flickor uppe i himlen. Pappa, kan du berätta vem din pappa var? Nej, inte riktigt. Kim Jong, din pappa. Vi har undrande himmel! Nu klapplar med skitan, hoj! Hoj! Hej, vad heter du? Men gud vad trevligt, alla springer och glassbil! Snälla du! Hallå där kära dam, du tappade den här. Är hon pappas flicka? Oh. Va? Titta fotboll, så har han alltid velat. Var är din pappa nu då? Korea, det är alla jätteglada. Alla ser jätteglada ut. Alla är jätteroligt. Alla leker med sina leksaker. Och alla är jättekul och jag är jättekul. Alltså. Jaha, och vem fan är du då? Där! Jag har varit lite ris i kistan. Var du lite ris i kistan? Wow, ta det lugnt. Jag är lugn och du är lugn och jag är lugn. Klänning? Nej, mamma. Wow, vilken lea! Och så puder vi pungen! Wow, flygad! Ja, vad ska jag säga? Jarmo! Ja, men först ska vi dansa, god dans, god, god. Ja, och det är jag bra på. Gör ihop i dig! Ja, jag är alltid beredd på allting, förstår jag. Ja! Och glodera! Jag är här, jag är där och jag är fred. Han står där, jag står där, här står jag i dörren. Om du skulle kunna ta kontakt med mig, Kim Jong från Koreas för folkets armé. Så här sång mina damer, ha en bra dag, vi hörs nästa gång, vi hörs nästa vecka. Puss, puss på era vackra fiktor.